God afton. Det var ju riktigt spännande igår kväll och ändå var det ingenting jämfört med dramatiken i eftermiddags. Nej, för Ryder Cup blev en närmast osannolik rysare. Där Paul McKinley avgjorde för Europa på 18:e green. Zlatans form står sig, nytt mål för Ajax idag. Och därför är Rickardsson nu vår störste. Och självklart så har vi också koll på den allsvenska fotbollen och du har någonting riktigt hett på gång. Ja, det har jag. Golfen är ju på väg att bli OS-sport också, vilket kan innebära att den största svenskgrenen i OS försvinner. Räkna med heta känslor här bakom. Golf, ja, och Ryder Cup. För Europa gällde att de stora namnen höll och att de mindre kända kunde överraska mot USAs alla storstjärnor. Och det blev en debutant som fick avgöra Ryder Cup 2002. Irländaren Paul McKinley sätter den här putten och skaffade en halvpoäng som Europa här behövde för seger. Men det kunde blivit en svensk Ryder Cup-debutant som hade avgjort. Niklas Fast spelade in på hål 18 och placerade sig så bra att han rimligen skulle hålla sin ledning gentemot Paul Eisinger. Eisinger hade ju hamnat i bunker. Men han hittar hålet därifrån och så blir det bara en halv poäng för Niklas som ändå gjort en storstilad Ryder Cup-debut. Nästa nykomling att utmärka sig är Philip Price från Wales. 119 man på världsrankingen och när han ordnar den här birdien sätter han ordentlig press på sin motståndare världstvåan Phil Mickelson. Och så var den matchen också Europas och en stor amerikansk missräkning naturligtvis. Svenskarna Fulke och Parnevik hann inte slutföra sina matcher innan det hela var avgjort, men dansken Thomas Björn bidrog i högsta grad. Besegrade amerikanen Sink. Europakaptenen Sam Torrens taktikdrag att låta sina bästa spela i de första matcherna visade sig lyckosamt. Och det var precis som igår och i förrgår Colin Montgomery som visade vägen. Hans motståndare, amerikanen Scott Hoke, var aldrig med i den matchen. Idag. Montgomery gick obesegrad genom 5 matcher i årets Ryder Cup. Här avgör han sin match redan på 14:e hålet. Pedrick Harrington gjorde om Colin Montgomerys bravad. Avgjorde också han sin match redan på 14:e hålet. Det här inspelet är från 185 meter. Harringtons motståndare Mark Kalkevecki hade ingen lyckad dag. Puttarna var det stora problemet för honom, men inte för Harrington. Som avgör matchen här. Och Europas segersiffror blev till slut 15,5 mot 12,5. Danska Voyens har nu mer en plats i den svenska idrottshistorien. Det var här Tony Rickardsson vann sitt första VM-guld för 8 år sedan. Och det var just i Voyens han igår kväll vann sin 5:e titel. En förkrossad Jason Cramp blev inte världsmästare den här kvällen. Han hyllade istället Tony Rickardsson. He's never been a wrong winner, you know. The man's exceptionally good and you know, I just need him to get a few years older so I can maybe beat him, you know, and take a world championship from him maybe. De 5 VM-titlarna grundar sig på 2 saker. Hans oerhörda talang som förare och teamet bakom segrarna. Det är totalt 14 personer, en satsning som omsätter 6 miljoner kronor per år. Det är som ett normalt SCC-team ungefär. Det är Johan Eriksson, ansvarig för press och media. Ted von Krusenstjerna, teamkoordinator, värvad från SCC. Carl Blomfeldt från USA, motoransvarig. Och så mekanikerna, Thomas Ropek, ansvarig i Sverige. Thomas Suskiewicz, mekaniker i Polen. Och Jack Darek, mekaniker i England. Alla 3 är med på VM-tävlingarna och jobbar tillsammans med Rickardsson.
Och så Daniel Hägg som hjälper Tony med fritidsaktiviteter och att hålla tiden. I de andra teamen stressar alla omkring. Här hos Tony, inte ett ord i onödan. Arbetsfördelningen glasklar. Thomas Ropek står med reservcykeln. Och Thomas Suskevic med tävlingscykeln som ska ut på banan. Allt klart. Och efter hitet tar de hand om cykeln efter ett uppgjort schema. Thomas Suskevic smörjer alltid kedjan. De andra två ser över bakhjulet och kopplingen. Det enda Tony Rickardsson behöver tänka på är att han om sig själv. Teamet är oerhört seriöst, men glömmer inte att ha roligt. En symbolisk bild när VM-titeln är klar. Mekanikern Thomas Suskevic är den som är gladast av alla. Han känner sig lika delaktig som Tony Rickardsson själv. Nu har han 5 VM-titlar. Det är lika många som Ove Fundin och en mindre än Ivan Major från Nya Zeeland. Jag påstår att Tony Rickardsson är störst genom tiderna. Fundin och Major är 60- och 70-tal. De man körde i bara 3 länder och bara en enda finalkväll. Nu är Rickardsson störst. Och mycket riktigt, konkurrenterna hyllar honom på det sättet. Yeah, you know, he's had a lot of luck go with him, you know, in different places you draw different gate positions and things like that, but you know, he's 5 times world champion now, so you know, it's not through luck that you get 5 world titles. Ja, yeah, han är A-klassen för och han är den bästa kör vi har i ögonblicket i hela världen, så det är helt klart han är den bästa, så han är värdig världsmästare. Mer känslor. Pappa Stig ringde från Avesta. Ja men du, vad roligt. Det var fan. Det var så bra så jag hade varit med om en liknande. Det var då för att det var, vad menar du? Tävlingen eller? Ja. Nej, jag tycker. Ja, det var okej. Ja. Det var. Vill du prata med mamma? Ja, jag kan prata med mamma. Ja, fint. Hej med dig och grattis. Tack, hej. Den 32-årige före detta TV-puckspelaren är både lagspelare och soloartist i ett lag där alla känner sig lika delaktiga. Det är oslagbart. Som om inte detta vore nog så har faktiskt Tony tävlat också idag. I Torun, i Polen och vi har med oss Tony direkt. Hur gick det? Ja, det gick alldeles utmärkt faktiskt. Vi var lite lång tv-resa hem, eller lång resa hem i natt. Men när vi väl kom hit så kändes det helt okej. Och laget vann och jag vann alla mina hit så vi är väldigt nöjda just nu. Du Tony, hur orkar du ladda om efter urladdningen i Vojens igår kväll? Nej, det var inte så mycket att fundera på. Jag blev bara sova i någon halv timme i natt så att laddningen satt kvar sin VM-deltävlingen och jag går fortfarande lite grann på adrenalinkicken från igår. Det har varit ett fint dygn va? Ja, det har varit helt okej. Jag kan gärna uppleva några fler såna här dygn, absolut. Janne Svanlund har just sagt att du nu är den största. Behöver du jaga Ivan Majors 6 VM-guld då? Ja, jag tittar inte liksom på det så utan jag vill... Mig själv är min största konkurrent och i dagsläget så upplevs att jag har kunnat utvecklas varje år och blivit bättre och bättre. Och jag tävlar mer med mig själv och jag upplever fortfarande inte att jag har peakat i min karriär utan jag fortfarande kan bli bättre. Och vi har redan börjat upplärningen för nästa år och börjat planera lite grann vad vi kan förbättra och sådär. Det betyder med andra ord att när du står på startlinjen nästa år i första VM-deltävlingen, då är det nytt VM-guld som gäller, eller hur? Ja, det är självklart. Har jag vunnit så pass många gånger tidigare så vill jag gärna vinna igen. Och, det är liksom det som är verkar utmaning idag. Idag finns det så himla många bra team som är otroligt seriösa och väldigt duktiga chaufförer som är så pass vältränade som jag är och har lika bra maskinmaterial. Så att, det har varit en jättekul och trevlig säsong det här. Och, att vi kunde avgöra nu för det sista deltävlingen, det hade jag inte kunnat hoppas på själv. Men nu är det gjort och nu får vi suga lite grann på karamellen.
Tack så mycket Tony från Polen. Hoppas du får tid att fira nu till den allsvenska fotbollen. När fem omgångar återstår är minst hälften av lagen inblandade i den allsvenska bottenstriden. Idag spelade Halmstad precis under kvalsträcket mot Göteborg som var snäppet ovanför. Förbundskaptenen Lasse Lagerbäck på Örjans Vall ikväll för att specialstudera två landslagsspelare. Håkan Mild hos IFK Göteborg, Magnus Svensson hos Halmstad. Det var Svensson som var bäst i matchen utav de två och det är Svensson som får Halmstads första målchans. Framspelningen Robert Andersson. Den därpå följande hörnan blir också till en farlighet för Halmstad. Pascal Simson, suverän i huvudspelet. Halmstad inleder betydligt bättre än Göteborg och Mikael Nilsson får en bra målchans, framspelare av Robert Andersson. Det här är typiskt Halmstads anfall. Långt uppspel från mittbacken Tommy Jönsson, Simson nickar ner, Andersson får bollen och här kommer Nilsson igen. 1-0 till Halmstads bollklubb efter 20 minuters spel, Mikael Nilsson. Härlig skarvning dessutom av Simson. 6 minuter efter 1-0 målet ser vi samma Halmstads uppspel igen från Jönsson. Simson nickar, men nu skjuter Andersson. Robert Andersson gör 2-0. Hans fjärde mål den här säsongen för Halmstad. 2-0 trots att Bengt Andersson är på bollen. Tuff inledning på matchen för IFK Göteborg som har sin första målchans efter en halvtimmes spel. Egentligen är det Halmstad som skapar den. Emil Jensson nickskarvar och Håkan Svensson klarar. Blåvitt får nya problem med Mikael Nilsson. Bengt Andersson klarar skottet. Och Håkan Mild blir varnad för den här onödiga tacklingen i slutet på halvleken bakifrån på Torbjörn Arvidsson. Det är 1-0 i halvtid. Det är Magnus Svensson som sätter fart på den andra halvleken. Härlig rush. Mattias Tylander får skottchansen för Halmstad. Blåvitt gör två byten när det är 20 minuter kvar att spela. Bland annat kommer 19-åringen in, mittbacken Dennis Jonsson. IFK går över till ett 4-3-3-system och nu kommer målchanserna. Håkan Svensson klarar också nästa målchans för IFK, Martin Erikssons frispark. När 8 minuter kvar blir Pascal Simson utvisad efter 2 protester mot domslut och 2 varningar på 15 sekunder. Nästa målchans är blåvitt. Svensson har tur när han klarar vid sin högra stolpe. IFK får utdelning till slut på tilläggstid när det är en halv minut kvar. Målskytt Magnus Erlingmark. Men Halmstad vinner efter en stabil laginsats. 2-1 ikväll mot IFK Göteborg. Thomas Wernersson i Göteborg, IFK är på kvalplats nu. Varför går det så dåligt? Ja, det finns en ganska enkel förklaring, Christer. Det finns för få spelare av allsvensk toppkvalitet i IFK Göteborg nu. Och IFK saknar några viktiga spelartyper. Man har ingen kreativ spelmotor. Och man saknar egentligen forwards av klass. Det finns ingen som kan hålla i bollen. Så att IFK har problem. Du, vad kan rädda laget från kval eller rent av nedflyttning? Ja, det är ju svårt att rekrytera nu i slutet. Så det är inte så mycket som talar för det. Man måste givetvis spela bättre och ha en bättre inställning än man har idag. Och 3 av 4 matcher är på hemmaplan av de som är kvar. Och 3 av 4 matcher sker mot bottenkonkurrenter. Det ska väl vara det som talar för IFK. Tack Thomas. Kalmar sist i tabellen var piskat att vinna idag. Och tog i alla fall en Kalmar-spelare fasta på. Kalmars anfallare Daniel Mobeck kunde efter matchen inte komma ihåg om han någonsin gjort någonting så ovanligt. Det var nog sjumannaplan för 10 år sedan någonting, jag vet faktiskt inte. Kalmar satsade friskt framåt och skapade en handfull chanser under den första halvtimmen. Innan Daniel Mobeck presenterade sig. Vessa Vassara passade och Mobeck kunde inte missa. Sundsvall ville ha offside men åtminstone Vassara till höger här var på rätt sida. Målet efter 35 minuter följdes av ännu släpphäntare försvarsarbete i Sundsvall. Bara 2 minuter senare. Och nytt mål av Daniel Mobeck inför 4300 begeistrade åskådare på Fredriksskans. Och de skulle få se mera. Fredrik Sundfors katastrofala utspark av öppen gata åt, ja visst, Daniel Mobeck. Som gjorde ett äkta hattrick på makalösa 8 minuter. Varför har Kalmar inte spelat så här tidigare på säsongen? Ja, spelat så här har vi gjort. Grejen är väl att vi sätter chansen här och det har vi inte gjort tidigare. Sundsvalls Marco Tuomela gjorde ett tröstmål i slutet. Men det är hattrickaren Mobeck och hans Kalmar som är på gång. Seger 3-1.
Karlskrona besvär, Gary Sundgren. Per Nilsson nickade in sitt första allsvenska mål för säsongen. Stefan Ishizaki till Daniel Kärnström. Daniel Hopps åttonde mål för i år, 2-0 till AIK, och då hade matchen pågått i 13 minuter inför drygt 11 000 på Råsunda. Landskrona hängde inte alls med i svängarna och var självkritiska. Ja, vi är inte på plats och tappar bollen ibland väldigt lätt. Landskrona bjöd AIK på spelvändningar i känsliga lägen. Andreas Andersson och Christer Nordin dansade schottis i Landskrona-försvaret. Nu har vi lämnat bottenträsket då, så att det var en mycket viktig seger för oss. Mattias Eklund reducerade, men Landskrona förlorade ändå sin femte raka match. Jag tror vi samlar oss. Det finns så pass mycket kapacitet i laget att vi ska klara ut detta. Idag alltså AIK Landskrona 3-1, Halmstad Göteborg 2-1 och Kalmar FF Giffarna Sundsvall 3-1. Topplagen vilade AIK från åttonde till femte plats. I botten skiljer nu bara 5 poäng mellan nian Halmstad och Kalmar. Elfsborg, Hammarby och Norrköping spelar alla i morgon. Mer allsvensk fotboll förresten och målvaktssnack med Thomas Ravelli i fotbollskväll i morgon 22:10 i tvåan. Och är det som så att ni redan nu vill se allsvenska mål igen, så går det också bra. Allsvenska mål dygnet runt. svt.se. Sex matcher i Superettan idag. Bromma pojkarna Brage 2-1, Malmö Enköping 0-1, Mjällby Café Opera 0-2, Sylvia Häcken 1-1, Trelleborg Gävle 1-0 och Ängelholm Assyriska 1-0. Frölunda i topp, en poäng före tvåan Ny Enköping, Assyriska plötsligt 3 poäng efter. Ängelholm tog viktiga poäng i bottenstriden, Sylvia 5 poäng upp till Gävle. Och nu ett ämne som verkligen väckt känslor. I Sydney hade OS fler grenar och deltagare än någonsin. Men nu ska spelen bantas. En IOK-kommission föreslår att 20 grenar ska tas bort. Brottningen får bara en disciplin. Och måste brottningsvärlden välja idag är det den största svenska guldgrenen i OS. Grekisk-romersk brottning som åker ur. Samtidigt rekommenderas att golf och rugby blir nya OS-sporter. Förslaget upprör brottare Sverige. Ett förslag som en svensk varit med att ta fram. IOK-delegaten Gunilla Lindberg. Gunilla Lindberg och Pelle Svensson är på plats. Men först ska ni som tittar också få chansen att säga ert. Ska golf ersätta grekisk-romersk brottning i OS är vår fråga. Via mobiltelefon svarar ni ja genom att helt enkelt skriva ja och nej genom att skriva nej, solklart. Skicka sen sms:et till numret 722 11 722 11, och ni kan alltså börja smsa redan nu. Pelle Svensson, du är medlem i den internationella brottningsförbundets styrelse. Varför är det fel att stryka en av två brottningsgrenar? Jag tycker att det unika med den olympiska rörelsen är att vårt fjärde år så får hela idrottsvärlden visa upp sig. Och börjar man och stryker fattiga idrotter, smala idrotter och så vidare och satsar på det kommersiella, så tror jag att rörelsen utarmas, så att olympiska spelen i framtiden inte får samma betydelse som det har haft och har nu. Gunilla Lindberg, hur motiverar IOK att just brottningen är en av de sporter som skulle kunna bantas? Det förslaget som ligger nu är en ren teknisk översyn som vi har gjort. Och i och med att man har konstaterat att OS är för stort och att man måste banta 20 grenar och cirka 500 deltagare. Och då har kommissionen gjort en översyn på alla idrotter och discipliner som finns. Och då framkom att brottningen kanske hade fler deltagare än vad som var motiverat. Och
Det är olika synvinklar. Dels är det globalt, dels är det ur publikintresse. Dels är det kanske också tv-intresset för att, som sagt, någonting måste göra och man måste ta lite här och lite där. Men det är inte sagt vilken gren är brottning, utan förslaget var att man måste banta någonting i brottning. Mm. Vad säger du om det här, Per? Ja, det olyckliga nu det är ju att det finns en knapp majoritet i FILA, Internationella brottningsförbundet, för fristilen. Så att om det här drivs igenom så är det grekisk-romerska stilen som försvinner. Och jag tycker att man måste lyfta fram det historiska perspektivet. Dels att grekisk-romersk brottning var med på de första moderna olympiska spelen 1896, har funnits med fram till nu. Man har ju alltid brottats, man har alltid löpt. Nu pratar jag alltså om människan som individ. Man har simmat, man har spelat fotboll. Mm. Och just det här att alla någon gång har mött brottningen, det gör ju att det finns ett historiskt perspektiv som väger väldigt tungt för att brottningen inte ska röras, inte krympas mera. Så sent som för en vecka sedan fick vi ju Sverige alltså två världsmästare i just grekisk-romersk brottning. Så här säger en av dem om IOKs förslag. Om den grekisk-romerska stilen försvinner så vore det jättetråkigt. Vi har haft jätteframgångar nu senaste olympiaderna och jag ser ungdomarna som växer upp här. De vill satsa väl på OS och det vore ju katastrof för dem. Då har de ingenting att satsa till. Det är det här man kämpar för hela livet. Så att då är det bara lägga ner sporten. Det är bara att lägga ner sporten, Gunilla. Vad känner du som svensk inför det? Jag känner det jättesvårt att sitta här som svensk också. Man sitter i en internationell kommitté och ska vara fristående i sina tankar. Men naturligtvis, jag menar, för Sverige och grekisk-romersk brottning, det är nog jättestort. Men sen tror jag, i och med att den tekniska rapporten är lagd så är ju inte sista ordet sagt. Utan nu ska IOK då ta ställning till att hur ska man göra? Ska man behålla vissa sporter som har lång tradition? Kan man ta bort deltagare i andra sporter? Är det för mycket grenar i simning kanske? Och där dra ner. Men som svensk är det ju svårt att säga. Mm. Det känns tungt. Men det här är ju en rekommendation ändå, där brottningen ingår och du står bakom. Ja, är man tillsatt i en kommission och man kommer fram till ett tekniskt resultat så det förslaget är framme. Men jag menar vad själva sessionen i IOK kommer att ta ställning till, det är ju mer än ett tekniskt förslag. Mm. Man diskuterar ju annat kanske. De nya sporter som bland annat brottningen ska lämna plats för då är rugby och golf. Det är också förslag än så länge. Men vi fick tag på en av våra golfstjärnor på blixtvisit hemma i Sverige och frågade vad hon ansåg om förslaget. Jag tycker väl inte att det är sådär jättekäckt egentligen. Jag tycker att golf, kanske för 10-15 år sedan, nu tycker jag det är för sent. För nu har golfen så otroligt mycket tävlingar som ska vara världsklass varenda vecka. Så jag vet inte riktigt vad OS skulle liksom riktigt ha för betydelse i golfen. Om det skulle verkligen ha den innebörden som det har i de andra idrotterna. Själv personligen så tycker jag att det skulle vara en otrolig känsla att få spela OS en gång. Men just i sig för golfens skull. Men jag tror att Olympiska kommittén har mer nytta av att golfen in än att golfen har den. Pelle Svensson, du har fått i uppdrag av Internationella brottningsförbundet att omvända den här starka kvinnan i IOK från ditt eget land. Hur ska du göra? Jag fick ju den här instruktionen från den nyvalde presidenten i FILA att övertyga Gunilla Lindberg om att den här frågan ska inte drivas utan att man får skära i andra idrotter. I våra diskussioner där i Moskva så pekade man på simning, till exempel Mark Spitz var det 72 i München, han tog 7 guldmedaljer. Man har 50 meter frisim och 100 och 200 och 400, 800, 1500. Det går att skära på andra sätt i andra grenar. Man kan också skära bort funktionärer, för mycket ledare och så vidare. Sist av allt ska man röra idrottsmännen, det är de argumenteringar som förekom. Plus det historiska perspektivet. Pelle, du kommer att fortsätta försöka övertyga Gunilla. Det här är första gången de möts nämligen. Debatten fortsätter, inte minst i tv-fåtöljerna. Fortsätt smsa till oss. Om ni tycker att golf mycket väl kan ersätta grekisk-romersk brottning, skriver ni ett ja. Och tycker ni inte det så skriver ni ett nej. Numret är 72211. Våra målskyttar ute i Europa, de sköter sig verkligen. Igår så gjorde Henrik Larsson 3 mål för Celtic. Idag så slog Zlatan till igen. Ajax och Zlatan låg i paus under med 0-2 hemma mot tabellsjöan Breda. Men 2 minuter in i andra halvlek slog Zlatan in reduceringen. Helt omarkerad.
En kvart senare spelade Zlatan fram till Midos kvittering. Zlatan var sen nära ett segermål, men Ajax fick nöja sig med 2-2 och är nu 2 poäng efter tabelletan PSV. Marie Söderström Lundberg Hässelby hade tätkänning under halva Lidingöloppet. Men med 5 kilometer kvar tvingades hon släppa iväg den kenyanska toppduon. Söderström Lundberg slutade 3, 39 sekunder efter segrarinnan Janet Ongera. Det var första gången som 10 kilometer var damernas huvudklass. Rekordmånga, 33 000, sprang. Miljonen såg på när japanska OS-mästarinnan Naoko Takahashi vann Berlin Marathon i år igen. I herrklassen var 5 kenyaner först över mållinjen. Kip Koch vann. Magic Johnson och Larry Bird tillsammans i Dream Team, men också mångåriga ärkerivaler i NBA. När Magic Johnson valdes in i basketens Hall of Fame blev det ett återseende mellan två av de största, som menar att deras respektive karriärer aldrig hade blivit de samma om inte just de två sporrat varann. I can remember the first time I laid eyes on Magic Johnson. I can remember going home and telling my older brother, I just seen the best basketball player I'm probably ever going to see in my life. Zlatans uppvisning i Champions League i veckan kunde ha resulterat i ett riktigt värstingmål. Nu stannade det vid en uppsnurrning som Inters försvar med Materazzi i spetsen säkert upplevde som illa nog och gärna avstår repriser ifrån, men inte vi. En respektlöshet alla Zlatan som hade varit värd att landa i den perfekta avslutningen också. Mattias Ekström blev idag första svensk att nå en seger i den tuffa tyska DTM-serien för standardvagnar. Han vann på holländska Zandvoortbanan och det var årets näst sista deltävling. Ja, eftersom ni just nu sitter och tittar på stora sportvägen så vet ni att